Lillemor tror att hon är så mycket bättre. Och ja, visst, ibland så kan hon vara jättetrevlig och bra att prata med och såna här saker. Men ibland är hon värsta jävla satmaran istället. Det känns som hon tror att hon är expert på allting hela tiden. Men du vet, frågar man där borta i köket så är alla experter, men det är ingen som vet någonting ändå. Nej, det har du fan helt jävla rätt. Det har jag gjort för. Det här är jag duktig på. Det här vet jag hur man gör. Och sen blir det bara pannkaka av allting. Både Johan och Lillemor har egentligen rätt så starka åsikter, tror jag, vad de tycker och tänker. Och delger gruppen dem oftast. Jag har också rätt så starka åsikter egentligen, men de får jag svälja lite gärna här på öarna av respekt för de andra i gruppen. Det känns som Johan och Lillemor inte har den respekten mot gruppen, utan de kör gärna sitt eget race.